Lobbyorganisationen Oxfam har nyligen släppt en ny rapport om ojämlikhet där Sverige sjunkit till 24 plats bakom bland annat Sydafrika och Namibia. Men rapporten har mötts av kritik. Christian Ekström, VD för föreningen Skattebetalarna, anser att Oxfam missar tillväxtens betydelse. Riksintervjuade Ekström för att höra vad det handlar om. Christian, du har vänt dig emot Oxfams senaste rapport, som rankar Sverige lågt i jämlikhet. Vad anser du är rapportens största brister? Ja, att den har kommit ut. Den är... Den är de blandar äpplen och päron. Det är en väldigt dålig rapport. Och jag har svårt att förstå varför den får så stor uppmärksamhet varje år. Därför att det här är ju liksom ingen seriös forskning, utan ja, ett hopkok av... Av, av siffror som ska landa i en specifik slutsats, nämligen att vi behöver mer statlig intervention och högre skatter. Ja, eh, du har ju varnat för att höjda skatteintäkter kan leda, eh, höjda skatter kan leda till minskade skatteintäkter på grund av eh, eh, Lafferkurvan. Kan du förklara hur det sambandet funkar? Ja, alltså det här är så, så kallade dynamiska effekter. Eh, och det är ju så att om man eh, om man har noll, noll procent skatt till skatt på inkomst eh, så ökar naturligtvis skatteintäkterna om man inför en skatt på inkomst på say, 10%. procentenheter. Eh, Höjs den skatten till 20 då eh, ökar naturligtvis skatteintäkterna men de kommer inte riktigt att fördubblas helt enkelt det lönar sig lite mindre att arbeta. Men vid någon given punkt så kommer folk att arbeta eh, väsentligt mindre och, då kan, man till och med göra, då kan man till och med höja skatter och få minskade intäkter helt enkelt därför att folk, om det då skatter på arbete, jobbar mindre. Och det är precis på det här sättet som alkoholskatter och tobaksskatt och bränsleskatter funkar. Det är för att man ska göra mindre av det. Så beskattar man någonting så kommer det ju mer man gör det, desto mindre av aktiviteten kommer att ske. Det här har vi ju sett i Sverige när det gäller till exempel värnskatten. När den togs bort så räknade det socialdemokratiskt ledda finansdepartementet ut att den förmodligen skulle vara intäktsneutral för staten på några år. Men det gick ganska fort och på två år så ökade skatteintäkterna när man sänkte skatten. Så att man trodde på pappret att man skulle tappa 6 miljarder i intäkter men i själva verket ökade skatteintäkterna med 6 miljarder. Och då ska man i det här sammanhanget komma ihåg att det är inte bara då statens plånbok som har blivit större. Det är också så att medborgarna har fått behålla mer av de pengar de själva har tjänat ihop. Så det här är en win-win. Människor blir rikare och ja, staten blir rikare om man nu tycker att det är bra. Det är också så att i Oxfam-rapporten är, ju, det är ju en, en, en riktig giftcocktail de har rört ihop av förslag på skatter. Det är ju arvs och gåvoskatt, det förmögenhetsskatt, ökad progressivitet i skattesystemet på höga inkomster och en massa sånt där. Och det, Sverige har ju avskaffat förmögenhetsskatten och arvs och och, skatter, och det har ju tjänat oss väl. Och det har ju skett i stor majoritet i Sveriges riksdag. Samtliga partier har ju stått bakom åtminstone förmögenhetsskattens avskaffande, även Vänsterpartiet. Det har ju gjort att kapital har flyttat hem. Folk vill starta företag, folk sparar i större utsträckning och har råd att göra det. Och vill man kontrastera det mot något kan man titta på Norge som har höjt sin förmögenhetsskatt. Och det har ju fått till resultat att människor flyttar utomlands, framförallt till Schweiz. Det gör ju för sig, eh, borde göra Oxfam glada, för det ökar jämlikheten. När rika människor sticker från landet eller blir fattiga då blir jämlikheten mycket riktigt större. Men det gör inte att de fattiga blir, blir rikare. Så Rapporten fokuserar ju väldigt starkt på inkomstskillnader. Eh. Men du menar ju att ekonomisk tillväxt är mycket viktigare och något som bör prioriteras och att det också leder till att både fattigdom och ojämlikhet kan bekämpas. Förklara, varför är tillväxt så viktigt? Och varför är det så mycket viktigare än ojämlikhet som rapporten fokuserar på? Ja, alltså... Eh, ojämlikhet det tar de inte riktigt med i beräkningen heller. Alltså, Ponera att vi har ett system, eh, att vi lever i en anarki där staten inte finns eh, och att du tjänar 100 000 kronor i månaden och jag tjänar 10 000 kronor i månaden. Då kommer du att ha tio gånger så mycket pengar som jag. Eh, så ser det då i Sverige inte ut, vilket vi nog ska vara tacksamma för. Eh, utan eh, Netto, eh, det vill säga efter skatt, är ju skillnaden inte alls så stor. mellan dig och mig. Men den största utjämnande effekten har ju då de här ju välfärdssystemen. Det vill säga Att vi båda har tillgång till ett svenskt energinätverk att vi har tillgång till gator och trottoarer, Att vi har tillgång till polis, sjukvård och skola, vård och omsorg. Och Det gör att jämlikheten ökar drastiskt, även om är stora Och Det här har man inte riktigt tagit med i beräkning. Det vill säga, även de som inte har någon inkomst alls får en massa saker betalda av andras skattepengar. Så redan där utjämnas ju då stora delar av skillnaden. Men varför tillväxt är viktigt, det kan vi ju se. Sverige var ett av Europas fattigaste länder i mitten på 1800-talet, eller ett av världens fattigaste länder. Sen jämfördes ett stort antal reformer som gynnade då handel och innovation. och Sen slapp vi också undan andra världskriget både första och andra världskriget vilket gjorde att vi hade en stark industri. framförallt de här reformerna. Sveriges tillväxt sköt i höjden. och Det här gjorde att vi tog oss från svältår, alltså folk flyttade från Sverige, helt enkelt att det fanns för lite mat, och flyttade framförallt till USA till ett av världens rikaste länder 1970. Någonstans där så har vi då i Sverige infört så mycket regleringar och så höga skatter att tillväxten bromsas upp. och Mellan 1970 och 1990 ungefär så har Sverige en, en realutveckling som är i princip noll. Det vill säga Folk fick det helt enkelt inte bättre under nästan 20 års tid. Eh, Sen genomfördes en rad reformer, man sänkte de högsta marginalskatterna, eh, tog sedermera bort fastighetsskatten, förmögenhetsskatten, arvs och Och det har ju lett till att vi har fått fler växande industrier, flera här så kallade unicorns har uppstått i Sverige. Och det är klart att det finns ett antal personer som har blivit oerhört rika och det ökar ju då ojämlikheten. Men hade Sverige varit ett bättre land om Spotify och Klarna hade varit norska eller danska företag istället? Jag jag tvivlar starkt på det. Hur kommer det sig att skatten höjdes så mycket då under 60-70-talet? Nu har vi en skattekvot på omkring 40 procent om jag minns rätt. Det lite drygt. Mm, vad, var det, vad var det för reformer som gjordes då så att skatten sköt, sköt i toppen? Alltså det här... Det är flera olika saker. men Socialdemokraterna försökte några gånger se på att lägga beslag på produktionsmedlen det vill säga lägga fabriker under sig och i statligt häng. Det här gick på pumpen då i flera val och då bestämmas istället för att lägga beslag på, på, på resultatet av fabrikerna, säga höja skatterna. Och då under flera år så höjde skatterna och då från ganska låga nivåer. Så att det märktes inte så mycket och sen hade vi en stark tillväxt så att folk fick det ständigt bättre trots att staten tog ut mer och mer skatt. Men eh, någonstans runt på 60-talet, mitt i 60-talet, då börjar, man, eh, börjar folk tycka att skatten är för hög och då döljer man skatterna. Så man, eh, tidigare än så, men då inför man moms som ständigt ökar, man inför arbetsgivaravgifter som inte folk ser att de betalar därför att det betalas av arbetsgivaren. Och så lägger man då en hög beskattning på företag, som ju då inte vanliga löntagare ser. Och Det här gör då att skatten stiger, framförallt då under 60 och 70-talen till en situation där, där Sverige stagnerar. helt enkelt. Och Det är mycket på grund av de här dolda skatterna. Och det insåg, insåg man brett i Sveriges riksdag, även socialdemokrater har ju bidragit till, inte minst skattereformen då, 91, till att då sänka. Då hade vi marginalskatter på 80 och det, var, ja, det drabbade Sverige hårt. Eh, och de senaste ja, 30 åren så har ju Sverige haft en skapligt bra ekonomisk utveckling fram, ja, fram till de senaste åren. Då kanske, men, men då har vi haft en enorm tillväxt. Det gör att folk har jämfört med 1990 har ungefär 60 mer pengar än vi hade 1990. Och det är därför tillväxt är så viktigt. Det är så vi har råd att skapa ett, lägga mer pengar på polis och försvar och på sjukvård. Men också att vi själva... Man ska inte glömma att stor, En stor del av välfärden är ju faktiskt sånt vi privat konsumerar. och När folk har mer pengar då får vi ett bättre och tryggare liv. Vi har tid och råd att lägga pengar på bättre mat och mer motion. och sådär så Tillväxt är helt avgörande. Annars så ska, vi, om vi inte har tillväxt, då ska vi bara dela den kaka vi har mellan oss. Och då kommer det bli ett allas krig mot alla. Men Med tillväxt så kan alla få det bättre. Och det visar historien att, att så har det också varit. Vilka stora åtgärder skulle du eh, vidta för att eh, få ordning på den svenska skattepolitiken då och den svenska ekonomin? Det vill säga skattemässiga åtgärder. Ja, ungefär motsatsen till det Oxfam föreslår. Mm. Ett första jättebra steg vore ju att avskaffa den statliga inkomstskatten. Det skulle förvisso öka en Ojämlikheten är en del, men det skulle också göra klassresor lättare för den som eh, tar ansvar, utbildar sig och jobbar mer. Eh, det innebär ju inte då att den som har en högre inkomst betalar mindre i skatt än den som har en lägre inkomst, bara att den som har en högre inkomst betalar en lika stor andel av sin inkomst i skatt. Sen bör vi förmodligen sänka skatterna även på de rakt över linjen helst, men även på låga inkomster så att det blir lättare att ta sig in på arbetsmarknaden. Sen tycker jag att vi bör premiera eh, sparande och investeringar i Sverige. Regeringen har ju då föreslagit att de första 150 000 nu från årsskiftet ska bli skattebefriade på ISK. Men där skulle man gärna gå, kunna gå ännu längre. Därför att ju, kan folk få behålla mer av sin lön efter skatt, och dessutom investera då skapar man trygga och självständiga medborgare som törs i beslut om att kanske starta eget företag eller eh, satsa på att investera i sitt egna boende. Och det, det, det är samhällsekonomiskt bra. Det visar inte minst Daniel Waldenströms nya bok eh, Superika och jämlika som är mycket, mycket läsvärd. Så det vore en bra start. Sänk skatten på arbete, och sänk den på företagande och sänk den på sparande. Om rapporten får igenom sina föreslagna åtgärder som ett utökat progressivt skattesystem, en ny förmögenhetsskatt och övriga policyer. Vad tror du konsekvenserna skulle vara för Sverige? Vi, skulle, vi har ju redan en knackig tillväxt. Och det är ju, säger ju regeringen nu också, tack och lov att de, de har som fokus på att öka tillväxten i Sverige. Och det tror jag är bra, för då har vi mer pengar både i plånboken själva och också i stat, kommun och, och region. Konsekvenserna om de här förslagen skulle införas, det är ju att vi skulle få en flykt av entreprenörer från Sverige och framförallt skulle få starta nya företag eller våga satsa. Färre skulle söka sitt nya mer välbetalda jobb och vi skulle omedelbart skicka en signal till att utbildning inte lönar sig. Sverige skulle förvisso bli jämlikare, det är alldeles sant, men det skulle ju bara handla om att dela på armodet. Det skulle inte handla om att vi skulle få det bättre, utan alla skulle få det sämre. Det här är någonting som vi ser i länder som, som testar det här. Då, med en sån här skattepolitik så skulle vi alla få det sämre. Och de som kan och eh, har råd och, och som har stora investeringar. De skulle flytta, för det vet vi historiskt. Så hade vi det i Sverige på 70-talet och vi skulle få det så igen. Och det är klart, eh, så var det ju. När Ingvar Kamprad flyttade hem från Schweiz, då ökade ojämlikheten i Sverige. Men Sverige blev ju samtidigt rikare. Och Vi blir, vi blir rikare om vi har många framgångsrika entreprenörer. Eh, men vi blir mer jämlika om de flyttar eller, eller aldrig blir entreprenörer. Så Det här varit ett giftpiller för, för svensk ekonomi. Tack så mycket, Christian Ekström, verkställande direktör för Skattebetalarna. Tack!